I denne videoen så skal vi se litt mer på kontrollstrukturer. I forrige video så vi på valg med if, if else og switch case. Denne videoen så skal vi se på løkker. Når det gjelder løkker så har vi tre typer løkker. Vi har for loops, while loops og do while. Løkker, eller på engelsk heter det loops, er en blokk med kode som gjentas. I Arduino så har vi en løkke som sørger for at en del av koden går i det uendelige. Sånn at vi på starten av et program så har vi en void setup, og inni programmet så har vi en void loop som går i det uendelige. Det er sånn at som regel så har vi løkker som vi vil avbryte når en bestemt betingelse inntreffer, eller etter et bestemt antall ganger. Og det skiller seg jo ut ifra den void loop som er en del av standardprogram i Arduino. Vi skiller mellom de tre hovedtyper med løkker som finnes for Arduino. Vi har for loops, som gjentas et bestemt antall ganger. Vi har while loops, som gjentas så lenge en betingelse er sant. Og så har vi do while. Og do while er lik while-løkker, med den unntaket at den gjentas, eller kjører minst én gang koden som er innenfor løkka. Da kan vi først se på en for-løkke. Og der er det sånn at da har du først en kommando, så har du en parentes som indikerer at nå kommer parametrene, og så initierer vi en variabel x, og så gir vi den verdien 0. Så kommer en semikolon. Den er veldig viktig, for da betyr det at nå er vi ferdig med å deklarere en variabel. Så kommer det en betingelse som vi tester, og i dette tilfellet er det er x mindre enn 100. Og første gang vi kjører løkka, så har vi allerede satt den til å være 0. Da tester vi, så den vil i hvert fall kjøre minst én gang. X er mindre enn 100 første gangen. Så kommer et nytt semikolon, som betyr at nå er vi ferdig med betingelsen, tester betingelsen. Og så kommer telle, eller inkrementering. Og her kjører vi x pluss pluss, og det er det samme som x er lik x pluss 1. Altså vi øker verdien på x. Vi kan ha gjort det motsatte også og telle nedover. X minus minus, eller x er lik x minus 1. Og i forløkker så kan du telle oppover og nedover. Ops, det er viktig at du skriver det riktig vei. Hvis du skriver pluss pluss x, så er ikke det samme som x pluss pluss. Så tilbake til koden. Vi har altså en for, vi initierer den til x, og så sier vi at den skal ha verdien 0. Vi tester om betingelsen er sann, og så øker vi. Og så kommer krøllparentesen, som betyr at nå kommer det som er inni den for-løkka her. Og inni den for-løkka her så er det bare en printline x, og det vil si at han skriver ut verdien x. Og første gang så vil den være 0, og neste gang så vil den være 1, og så vil han da telle opp til 99. Når vi kommer til 99, og går til krøllparentesen og går igjen opp til forløkka, så vil x ha økt til 100, og da vil x være, det vil ikke lenger x være mindre enn 100, og forløkka avbrytes, og man hopper ut av den og videre i koden. Her har vi et eksempel på en sånn forløkke. Altså, øverst her, altså, husk vi initierer, så tester vi en betingelse, og så øker vi. Og selv om den økefunksjonen står på toppen her, så slår den egentlig ikke inn før vi har kjørt kodeblokka. Så her så har vi altså en forløkke. Vi initierer x, så den skal være lik 0. Vi tester om x er mindre enn 5, og så øker vi verdien x. Så kommer krøllparentesen, og inni koden her så kan vi f.eks. skjære opp brødskive. Her vil vi ha fått skjært opp 5 brødskiver. Husk, når vi teller her, så vil første brødskive være brødskive 0. Så blir 0, 1, 2, 3, 4. Og når vi da kommer til x er lik 5, så vil x være for stort, og vi hopper ut av løkka og gjentar den ikke flere ganger. While-løkker er litt annerledes. De kan fungere litt som en for-loop, men de kan også kjøres for å teste betingelse. Så mens vi har en while, og så har vi en expression eller en betingelse, og så har vi krøllparentesen som sier nå skal vi kjøre en kodeblokk, og så kommer kodeblokka som vi kjører,
och så avslutas den med en kul parentes. Den vill så länge betingelsen är sant gå upp och starta på nytt. Och om betingelsen inte är sant så går den ut av loopen. Så här har vi en sån där vi har initierat en variabel var och satt den till lik 0. Lägg märke till att i for-loopen så gör vi det in i parentesen, men här så gör vi det för vi kommer till luckan. Så har vi val-kommandoen och säger var är mindre än 200. Och första gången så vill den vara 0 så den vill gå in första gången. Kull parentes. Och så gör han en eller annan kode som vi ska ha gjort 200 gånger. Och på slutet av varje gång så ser vi var plus plus. Alltså för varje gång han kommer till slutet av den kodeblocken så ökar han värdien på variabeln var med 1. Och då vill han köra den upp 200 gånger. Och den 201 gången, alltså 201 gången, så går den ut av luckan. Ett mer så här handgripligt exempel kan vara att vi kör en boolsk variabel istället för en tellvariabel. Och säger boolsk variabel bread left, alltså att vi har bröd igen, är lik true. Husk ifrån det vi har snackat om variabler för att boolsk variabler är enten true eller false. Så kommer vi in i en while-lucka. Och säger while bread left är lik true. Det märker att vi har de två lika sängarna, som betyder att vi testar om detta är sant. Och så länge vi har bröd igen så går han in i den kryptoparentesen här. Skär vi upp en brödskiva och så kör vi en test här och ser vi. If bread är lik 0, då lägger vi märke att den kryptoparentesen här borta hänger samman med den. Och if bread är lik 0, alltså har vi, är vi tom för bröd, så sätter vi den booliska variabeln bread left till false. Men så länge vi fortsätter ha bröd igen så vill vi inte gå in i den i flöka. Det vill göra att vi vill gå upp till while, testa, har vi bread left? Ja, det är sant. Och så vill han fortsätta att skära upp bröd så länge det är bröd igen. Eller till vi kommer till slutet av den betingelsen som vi ska testa. Det ögonblicket vi inte längre har bread left like true, alltså den blir satt false, så vill han då hoppa ut av vår lucka och gå vidare i koden. Till slut så ska vi se kort på detta som är do while. Do while lucker är likadant sånt som en while lucka, bara att den kör minst en gång. Så här kör vi först do-kommandon, och så kommer en krullparentes, och så kommer den kodeblocken som vi ska köra, och så går vi till slutet av krullparentesen, och efter den krullparentesen så kör vi en while-test för att checka om tingelsen är sann. Det vill säga att vi alltid kör koden en gång. För testen vill, första gången vi möter testen är efter vi har kört koden en gång. Så ett exempel, du kurvparentes delay 50 millisekunder. X är lik och det läser en eller annan sensor, för exempel avståndssensorn vår. Och så kommer vi vidare till kurvparentesen, då har den kört blocken en gång. När blocken med koden har kört en gång så testar vi while och så säger vi X är det mindre än 100. Och om det första gången är 105 så vill han stoppa allerede där. Men om x är 99 så vill han då gå upp igen till toppen av du-sekvensen och köra den. Men om den allerede första gång eller när som helst senare x är mer än 100 så vill han hoppa ut av koden och gå vidare nedover i kodhierarkiet. Så det vi har sett på nå det är alltså att vi har luckor eller loops som gentar en block med kode. For luckor är en typisk som täller upp eller ner till ett bestämt antal. While luckor gentas så länge betingelsen är sann. Och do while gentas på liknande med while luckor intill betingelsen är sann, men det kör alltid minst en gång.